Hej allihopa! Krigshjärta 6 är ett actionfyllt krigslive. Vi satsar mycket på att få till ett trovärdigt soldatspel och ett välutvecklat fångspel. Bland annat genom det fångläger vi kommer att ha på plats i sommar. Vi lägger också mycket fokus på att få till snygga scener. Bland annat genom att vara väldigt öppna med vår scenarioplanering. Och också lägga mycket krut på pyroteknik. Vi lär vara det live i Sverige som satsar mest på pyro. För att allting blir lite bättre med rök och explosioner. Men krigshjärta handlar inte bara om att slåss. Utan det finns även utrymme för ett djupt kulturspel. Och det här möjliggörs genom att det finns en väldigt välskriven värld. Med väl utvecklade och detaljerade kulturer. Och skillnaderna mellan kulturerna är också stora och spännande. Så en stor del av behållningen med livet är faktiskt att känna sig som en del av en levande och verklighetstrogen kultur. Krigshjärta är ett högkravsslag som ställer väldigt höga krav på den visuella utrustningen och på det sociala spelet. Och på det sociala spelet mellan de olika kulturerna. Men vi vill gärna tro på att vi är ett bra live för nybörjare att komma till, då alla på livet har en naturlig plats att vara på och har ett tydligt syfte med att vara där. Vi har också väldigt mycket engagerade deltagare som kan hjälpa till med både utrustning och roller och ja, spelet kring livet. Har ni frågor om livet eller kampanjen i stort kan ni gärna ta tag i oss arrangörer här på Prolog. Och vi har en deltagarträff imorgon. Ni är jättegärna för att komma på.